Välkommen till ännu ett avsnitt med tips från Coach M. I det här avsnittet så ska vi titta närmare på tre saker som är helt avgörande för att din träning ska bli mer effektiv och att resultatet faktiskt till och med kan gå upp till 100% förbättrat. Häng med! Ja, vad är då viktiga saker att tänka på när det gäller det här med styrketräning? Ja, det finns tre grejer jag tycker att du ska ta med dig. Det ena är då muskelfokus före rörelsefokus. Det andra är att det är korrekt utförande, alltså korrekt teknik för intensitet och belastning. Och sen för det sista, att du har ett tydligt syfte, ett mål med ditt träningspass så att varje träningstillfälle ger mer helt enkelt. Vi ska ta och titta på ett par saker om vad det här handlar om. Ja, ett exempel på det här med muskelfokus för rörelsefokus är helt enkelt ett enkelt axellyft åt sidan där vi vill ha fokus på axelmuskulaturen och träna den först och främst och inte bara stå och lyfta hantlarna från A till B. Så kan vi med vårt fokus, vårt absoluta närvaro, hitta hur vi jobbar med den här muskeln optimalt och sen utföra det med en belastning, det vill säga i det här fallet med hantlar, ja, då kommer vi få en väldigt effektiv träning och sannolikheten att tekniken är korrekt är väldigt, väldigt stor. Så, axellyft åt sidan, kontrahera axelmuskulaturen optimalt, då blir lyftet här. Det ser inte ut som måsvingen eller som du såg tidigare, de här lyften som jag gjorde, man står och svingar och sliter och drar, utan det är mer ett korrekt, strikt lyft där vi verkligen jobbar med axelmuskulaturen. Följden av det blir att vi har ett mer korrekt rörelseflöde också. Så, axellyftet sidan med belastning ser exakt likadant ut som om jag gjorde det här bara med armen som enda belastning. Går jag för tungt och står och trycker och drar, ja, men då har jag gått för tungt. Jag är mer rörelsefokuserad och belastningsfokuserad än muskelfokuserad. Och då tappar jag väldigt mycket av effektiviteten i träningen helt enkelt. Så muskelfokus före rörelsefokus är definitivt första nyckeln skulle jag säga för att komma in i det här med mer effektiv träning. Ja, steg nummer två då, som jag alldeles nyss nämnde, det är helt enkelt det här med korrekt teknik och utförande snarare än hög belastning och hög intensitet. Så när du är i en övning så se till att du ställer in allting runt omkring det så att du sitter så korrekt som möjligt så att du kan behålla muskelfokus. Det är ju grejen. Så genom att börja med muskelfokus, hitta hur du spänner den muskeln eller den muskelgrupp du ska träna nu, så kommer du också kunna ställa in apparaturen, positionera dig så att du har maximal och optimal kontraktion och arbete i den tränade muskulaturen. Så när du har muskelfokus, ställ då in apparaturen, positionera dig på ett sådant sätt så att du kan behålla muskelfokus i övningen. Sen finns det vissa saker som kan vara bra att tänka på ändå rent tekniskt. Och det är att man har raka linjer, oftast rent bimekaniskt, att man är så att säga rak och rät i vinklar, har raka handleder och inte liksom börjar fladdra ut för mycket kring kroppen, utan att man jobbar rent mekaniskt i raka vinklar i leder och så vidare. Vi kan ta latsdrag här som tränar stora sidan av ryggen, latissimus dorsi. Vi tar den här övningen, en väldigt vanlig övning som jag ser att många gör på gymmet. Och då gäller det att positionera sig så att jag kan fortsätta ha optimal kontakt med den arbetande muskulaturen när jag utför den här övningen. Och då kommer det ge en konsekvens i tekniken som helt enkelt blir mycket
mycket bättre. Om jag jobbar här och har fullt fokus på den arbetande muskulaturen, avspänt grepp, eftersom jag då har hittat att ett avspänt grepp ger ännu mer belastning in i den arbetande muskulaturen, än snarare än att jag sitter och drar i stången och sliter och pressar. Så om jag istället jobbar med väldigt mycket muskelfokus, så kommer tekniken oftast på köpet. Men återigen, oftast raka vinklar. Axlarna sänkta. I nästan alla övningar ska du ha axeln sänkt för en bra, stabil position och kraftutveckling. Så det finns några sådana grejer att tänka på. Men annars återigen, muskelfokus för rörelsefokus. Det ger konsekvensen, en positiv konsekvens att tekniken blir lättare. Kom ihåg, raka vinklar, raka handleder, sänkta axlar och en god position, stolt kroppshållning i övrigt. Där har du nycklarna för en korrekt teknik. Och slutligen var det då det här med mål och syfte med träningen. Ja, har du ett tydligt mål med träningen? Är den utskriven kanske på papper eller ligger den bara i huvudet? Eller är det mer så att du tränar mer, ja, det som passar för dagen eller det du hittar, det som är ledigt på gymmet kanske? Ja, vet du vad? Det är inte så effektiv träning, utan se till att du får ta fram ett tydligt mål, ett tydligt syfte, så att du har en plan med när du går till gymmet. Det blir mycket mer tidseffektivt. Varje övning har ett syfte. Du blir mer intresserad av att göra den mer effektivt för att den har ett tydligt syfte och är förankrat i ett mål. Så det är oerhört viktigt för en effektiv träning och för att förbättra träningsresultat att du har ett tydligt mål och syfte med träningen. Så, ta dig tid. Plocka ner, se över vad är det jag vill med min träning, hur många dagar i veckan kan jag nå där, vad bör jag fokusera på, är det mycket styrketräning eller mycket annan mängd eller teknikträning i någon annan idrott eller sport eller någonting sånt där. Så ta fram, ska du bli starkare, ska du bli snabbare, ska du bli vigare, ska du bli mer uthållig eller vill du ha större muskelvolym, vad är det för någonting som är ditt absolut primära mål, koka ner det, ta fram det och sen se till att du gör en plan för vad är det jag behöver göra per träningstillfälle för att nå det här målet. Och då kommer varje specifik övning när det gäller just styrkeövning eller då varje moment i träningen att vara mycket mer intressant för dig att utföra på absolut bästa sätt, eftersom du kommer ta dig ett litet steg närmare till att uppfylla och nå dina mål. Så, repetition. Muskelfokus för rörelsefokus. Korrekt utförande teknik snarare än hög belastning och intensitet. Och naturligtvis då ha ett tydligt mål och syfte med träningen. Så, mina tre absolut topptips var det där för att förbättra träningsresultatet och effektivisera träningen. Så, jag säger lycka till och kör så ryker! Next level.